Hej alla där ute, Sean Atzi här! Välkommen till ännu ett avsnitt av Backa framåt! Vi är inne på säsong nummer två, börjar dra mot sin slut. Vi har haft riktigt, riktigt grymma gäster och eh, jag vill bara säga... Vi, eh, det här med coronatider, vårt hjärta är verkligen med er alla där ute och ta hand om er, det är superviktigt att ni verkligen tar hand om er och alla tar sitt ansvar. Vi försöker göra det bästa vi kan i situationen. Uh, som många där ute vet så har vi ju avbokat hela min turné som skulle börjat nu uh, 3 april som heter Keans Baba Hela turnén är avbokad men nya städer och nya tider finns på shanazi.com kommer komma en länk här uh, Den turnén kommer inte börja förrän September-oktober Men just nu så är turnén avbokad, vi försöker ta vårt ansvar För att uh, våra tittare och uh, de som kommer till alla mina shower det är vår största prioritering Uh, med det sagt så vill jag välkomna dagens gäst, den här killen, ah, fan. Jag, jag kan börja med att säga så såhär, okay? jag har hållit på väldigt många år i den här branschen och man lär känna väldigt, väldigt mycket folk, både på, på bra och, och, och på ont men väldigt få människor som jag har lärt känna via den här branschen kan jag kalla för en bror och den här killen, han är en bror, vi har känt varandra sedan början av våra karriär Han är en av Sveriges absolut bästa musikproducenter just nu Han är pappa, han är producent, han är artist, han är Sami! Wow, Varsågod! Eller hur eller, bror? Men jag vet att du säger samma introduktion till alla Jag har följt ditt program bror. Jag har bara bytt namn, jag har exakt samma introduktion till alla, det är bara namn! Och i ditt fall, <laughs> det stod här Anis Don bara nej nej, det är Sam idag <laughs> Men jag vet, de där har bror med små bokstäver jag har bror med stora och utropstecken vet, eller hur? Du vet att du är en ja, bror vi. för mig fan. Vi, vi, fan, vi går... Det här är såhär way back way, först och främst, mm. välkommen Tack så mycket Tack för att du gör det här, det här betyder jättemycket för mig Jag har jagat dig lite grann och velat ha med dig i den här showen uh, Och uh, du är faktiskt en av de personerna som jag sa i början, vi har gjort det här väldigt många år och du är en av de människorna som jag känner, fan, han, är, han är en bror. Förutom att fan, vi, är, vi, vi är grannar med varandra, vi hänger lite på samma ställen, känner lite samma folk. Mm. Min son har jagat en av dina döttrar. <laughs> det ska vi inte gå Det där är känsligt eller Nej, ja. Om vi ska bara ha den här bilden här bakom, om vi kan bryta till den klipp eh, till den här bilden. Det här är från eh, nya albumet, Ögonstenar, mm. som är dina döttrars, alltså den är väl baserad, eller inte baserad, ja, tillägnad. Ja, den är tillägnad till mina döttrar, ja, och, och min mamma också som har gått bort. Beklagar, vi ska mm. prata mm. lite grann om det. Men vet du, när vi kom in idag så visade ser den här bilden, jag bara är det här Luuk film Leon du har tagit? Du bara fan ja det är det verkligen. Vad fick du inspiration till de här kläderna och till de här bilderna? Ja, det är basically har folk sen way back sagt att att det finns likheter mellan mig och Jean Reno skådespelaren, skådespelaren ja. i, i, i Lyon. Um, så, så bara fick jag liksom en uppenbarelse en dag, jag bara eh varför kör vi inte fullt tema?” Jag gick in och googlade och kollade vilken klädstil han hade under den eran han gjorde Leon, liksom. Körde du med korta byxorna? Ja, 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 ja. hela grejen, och sen glajerna som är runda och så Jag måste ha på mig hela fullmundering för att man ska se likheterna Aha. Sen det är näsan, den är där, ögonen är där och så, så. Men... Du sa näsan, jag sa <laughs> inte <laughs> Nej, jag sa näsan. Men alltså, Vi körde på det som ett koncept kring det som PR-konceptet liksom, och, så, och, och själva omslaget är Lyon-omslaget fast vi har tagit in med svensk bak alltså ja, svenska ja. hus och sånt i bakgrunden i ja, Den är 2018. supercool, vi ska prata mm. mer, mer om uh, faktiskt albumet och namnet 'Ögonstenarna' mm. uh, Men jag vill att vi börjar, vi börjar med allting, vi börjar med Sami som spelade fotboll, Fjärde Aha, världen, Fisksätra, vägen bak, och sen ah, ja. ja... Sen kör vi framåt, har vi tid? Vi... Ja. Vadå är det ett fyra 5 timmars Vi börjar timmars om 40 minuter! <laughs> ja, ja. Nej, nej, vi, vi, jag, jag vill gärna gå igenom allting för jag, för de gästerna som jag har haft här, det är verkligen gäster som jag har eh, varit jättenyfiken på Gäster som jag har väldigt stor respekt för. Och som jag sa, du, du är verkligen en av dem. Eh, och jag tycker det är viktigt att visa för våra liksom, följare och för de som kollar eh, hur eh, hur den här inspirationen, att de kan få en typ av inspiration mm. För att din resa är ju fylld med upp och ner, mm. det är fylld med... Inte så mycket ner, det är bara upp och ner. <laughs> Nej ni har haft era tid ja, också... Ja shit, där man, er, man måste ha dem Jag kommer ihåg i början av eran karriär där, Jag har en sån minne av dig, Där eh, I början av eran karriär, vi, vi har lärt känna varandra, vi tog, jag, jag tror inte ens du kommer ihåg det här, Vi tog en promenad eh, från, Eh, från Götgatan typ, in till stan, så gick vi genom Slussen, du, jag och min dåvarande manager eh, Vi träffades här, du bara vad ska du? Jag bara jag ska in till stan, vi ska ta en promenad Du bara men jag ska inte. till så vi promenerade mm, tillsammans mm. Och Så fick du ett samtal, och eh, det var något gig där de inte skulle kunna betala er Och du var så här, nej men jag måste ha mina pengar, jag ska ha Och sen så du, du blev du riktigt irriterad och du, du svor och så här. Och jag bara sam, hur mycket är det? Du bara, det är ju 1500 spänn! <laughs> Nej, jag svär på Nej. allt! Och då var det 1,5 någon... 1, miljoner kanske det var? <laughs> Nej bror, det här var i början av karriären! Det här, var, det här var när vi jobbade för mat och en ja, dryck liksom, ja. det var precis där! Säkert. Och, och, mm. då, och då var det så här, det var 1 du skulle ha, ett och fem det mm. dåvarande mm. partner Ali skulle ha, och ni hade inte fått era 1,5. Och, och jag kommer ihåg hur, hur arg du blev. Och då tänker jag så här, men fan, från den till att komma nu idag och kunna bestämma mm. över allting själv mm. Mm. Den resan är jag jättenyfiken mm. på och inspirerar mig Men du var ju väldigt begåvad fotbollsspelare, det vet jag, när du var yngre mm. Fotbollsgrejen var ju min prio back in the days, alltså det var det jag ville Hur gammal bli. är du där? Alltså när du körde... alltså från, från att jag kunde... Innan jag kunde gå så hade jag en boll mm. basically Fram till 21 var det fotboll Ja det var så? På. Ja. Jag trodde du var mycket yngre ja, när du la av Nej, 21, alltså du, du slutar ju med det här Sankt Erikskuppen och Svenskan och sen måste du ta steget upp till senior Då mm. spelade jag division 1 med Nacka, tog en profession i Tunisien Skadade mig, återhämtade mig, spelade division 4, 5, började satsa på musiken Bara kortfattat, men, men basically så var det bara fotboll som gällde för mig Vad mm. var skadan? Knä. Knä, korsband, hela den grejen Jag var i Tunisien, torrt gräs, vred om jag, så, jag så tittade, jag bara, pappa var på varenda träning, vi bodde på ett hotell i Tunisien jag och en annan kille från Senegal i sex Baba månader tunde, han, är klar. han tänkte att vi är klara, <laughs> så jag kommer ihåg bara när jag bara vred min blick lite snabbt efter, efter jag hade liksom så här vridit mig i smärtor lite och bara “Jag visste direkt, att det här är kört, i alla fall nu, sen får vi se vad som händer”. Men, och jag såg han bara han, stod där. Nej. han har tagit lån, han har börjat bygga hus han har... Det var klart, vi hade restaurang i vårt namn, allting var där Han har köpt bilar, plural, inte singular heller. Det var en jobbig situation alltså, Det var, jag kände liksom hela min dröm sprack för Jag hade liksom behövt bygga upp en egen försäsong själv utan någon för att komma dit till deras försäsong mm. Det var inte någon säsong här, så jag byggde upp den själv och gjorde en chansning Åkte ner med en agent, åkte dit och tränade, han inte ens spela basically en match innan det där hände liksom. men, Uff, ja, men, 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 allting har ju sitt, alltså, som tur var, God blessed me with two talents Förstår du? Så att det fanns musik ändå, som jag hade haft i bakgrunden hela tiden Och då var det såhär, jag tar ett år, år i taget Jag vill inte börja jobba i, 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 inom restaurang som jag hade nissat i lite Eller som en garderobiär, jag vill ha någonting mer, jag vill ha någonting större, jag vill jobba för mig själv och eh, jobba med något som jag älskar så, det, så jag inte känner att jag, att jag jobbar, förstår mm. du jag menar? Att så, man försöker tjäna ah, pengar på det ah, man älskar ah, istället för exakt. att känna att måste vakna ah, varje dag? Exakt, du ju... Vi är ju de få liksom, lyckligt lottade människorna i världen där vi har det vi älskar, som, mm. inte som jobb, mm. alltså, jag, mm. jag vet inte, jag ser inte det som ett jobb. Nej det blir ju inte det. Nej. För vi jag är det jag vi kan vet. fortfarande, än idag, efter alla dessa år, jag kan fortfarande bli förvånad över att folk betalar för att se mig. Jag, jag kan verkligen, mm. så jag bara att... Det, jag tycker det är du har som... fötterna på jorden, och det liksom så här, man, man, man känner sig bläst fortfarande mm. För utan dem, det vet du, du, har ju sagt det tusen gånger Utan fansen, eller de som tycker om dig, så går du inte runt Då kan inte göra det här längre Och att man är evigt tacksam för det, och hela tiden påminner sig själv och de som kommer att man är det, Men det är jag, jag tror vi är den generationen Sam, vi, vi, vi är från Vi är glada den... att vi får vara kvar i ja. den här åldern <laughs> Men jag tror vi från den generationen där vi, vi, vi vet hur lyckligt lottade vi är. Mm. Att liksom, eh, vi, vi har, och du, du är ju halv-finsk och halv-tunisier men du vet, så pappa och sådär, liksom, vi, vi såg hur de jobbade, hur de slet, och det gick över till oss och man kunde inte liksom riktigt berätta för mm. Föräldrarna, jag kunde inte gå till min pappa och bara 'jag ska bli komiker' nej, ja, nej, vet, Jag hade nej, ingenting exakt. att relatera till, det var så här, han bara då vad är det?' Jag minns den dagen också, jag skulle förklara för min pappa vad jag ville göra när inte musiken funkade, det var inte som att han bara 'ja min son!' Nej, så du vet den där... Uh, uh. Jag vet inte, jag, tror, jag tycker så här, många många, uh, många människor inom Svensk showbiz, jag tror de tar det lite för enkelt. Det är så här lite för de tror att allting händer på en gång. Och de ska för vissa gör ju det. För vissa är det över natten. Eller, eller men, kanske till exempel inom musikbranschen, att du är med i Idol, vinner den, du får hjälp och sen... Men, men det är, det, inte det, är inte det bara kortsiktigt? Det är väl på både gott och ont liksom, jag tror, alltså, i mitt fall så har jag inte haft något att jämföra med men jag har ju fått kämpa mig till många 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 år innan ens en hit kom och man kom in mediellt och fick liksom så att alla tittade på en och bara oh shit, det tog ju lång tid innan det, det hände. Men du, du körde fotboll och sen så var du med i en samling eller grupp som heter Fjärde Världen mm. Uh, och där hade ni lite små, inte hits men... Jo men vi hade hits, kommer ja. du inte ihåg Back In The Days ZTV? Ja, självklart! Vi, då hamnade, hade vi hitvarning två gånger liksom, och då spelades de varje timme hela tiden Så på den tiden så var det största som, som kunde hända ja, Hitvarning, det är som nutidens Spotify topp 10-lista? <laughs> typ. Så du vet, vi hamnade ju på den, så att vi, och folk kollade ju på Z-TV och MTV, det var ju det som, som gick back in the days. Det var det som fanns så, och, och vi turnerade, det var ju på, på den tiden, det var Ken, och Petter, och Blues och du vet den där hiphoppen liksom from the beginning, liksom Latin Kings Fan vad man såg ut då alltså, shit Bror, det vill jag inte ens gå in på, jag, jag vill inte ens gå in på de här stora evisu jeansen och... Äh, kommer du ihåg de här Men, farfars tröjorna un, äh, Underbara tider, alltså när jag tänker tillbaka på det så är det bara så shit vilken, vilken tid, vilken era och vad är vi liv i alltså det var det, Bland de, alltså mina bästa minnen kommer därifrån faktiskt Vi var helt kompromisslösa, ja, vi var så här, du vet Vi ska bara, mm. jag vet inte om det var att man var naiv, man inte visste bättre, mm. man hade mm. ingen livserfarenhet Men det var bara så här, du vet ja, jag, jag, Ibland kan jag önska att jag hade den eh, att, jag, att jag var lika orädd som jag var då, mm. men jag tror det är på en annan sätt det är liksom, Vi har familj, vi har ja, barn, vi har företag, anställda etc. Etcetera, etcetera. Det är inte på samma sätt Det är större då? Ja. Eller förlåt, det, styr det styr nu. är större nu ja. Då var det här, ni får 2000, kom till Luleå, man <laughs> bara jag går, jag tar en promenad dit jag kommer, jag kommer ja, vi, vi, vi går bara dit eh, vad, Men är det dina inspirationskällor då? Alltså när nu, nu du nämnde Ken Ring och Latin Kings och sådär? Ja Har... absolut, det var ju det jag växte upp till, alltså de var ju före mig några år i rampljuset om man säger så. Mm. Petter, Ken, Blues, eh, Ayo, alla dem. Det var ju dem jag sa oh my god, det här vill jag bli. Liksom, det här, Jag vill ut och rappa framför, det här. framför fans och stå, du vet, stå liksom eh, bara nu för tiden så gör vi ganska mycket pop, som jag jämförde förut så var det så här bara det enda man gjorde var att skriva bars, så var låten klar mm. Den som skrev bäst bars var basically bäst, det var inte så mycket struktur på melodier och sånt Men du, du, ett... du battlade ju en hel del Ja vi del. battlade, ja. Så det, det, allting gick ut på från morgon till kväll att bara skriva rhymes och vara bäst på att hitta kombinationer av ord och roliga meningar och få folk att skratta liksom, det var det det gick ut på back in the days Sen eh, startade du och eh, Ali, en grupp som heter Medina. Mm. Ni hittade varandra där, och det var ju där jag hittade er, eller vad man ska kalla. Eh, och vi gjorde jättemycket grejer mm. i början. Yeah. Jag hade min talkshow på kanal 6, exactly. ni var där. Och, och nu Rulle alla kör ju den nu Jag vet, folk har taggat sönder mig Jag, tänker, jag, skriver till jag vill inte ta bort Sean hype men det är hans låt han det. det var ju bara för att vi var med och skulle uppträda den gången i Göteborg på Draken tror jag, precis, så precis. bjöd du upp oss på scenen ja. för att vara med under den låten och det klippet spreds så folk trodde att vi är med på låten Alltså jag har inget emot det, nej, jag har inte men jag det menar det heller. var ju jag din låt på min... du hade släppt den redan Jag väntar innan. på mina royalties från er <laughs> fortfarande <laughs> Men det har ju blivit som Medina, Sean, Naziz låt, toarulle liksom Så folk kopplar ju oss på grund av den kvällen Men du vet att vi har haft den här diskussionen förut då du säger så här Du sa till mig så här. Sean, jag, jag skiter om det är din låt sa du när, eh, Det var när ni var med mm. Medina, uh -huh. du bara jag skiter i om det är din låt Jag bara, du sa till mig, när folk vill ha toarulle, då har du din darbuka Då, då kör to vi toarulle! Ali alltså, <laughs> <laughs> sjöng det jag spelade, exakt! Vi gjorde det! Ja, det jag kommer ihåg när vi gjorde den draken, det här var många år sedan. och då, ni skulle ju typ eh, köra, ni körde innan mig. Ja eller hur? Ja, jag sa så men fan kom köra mm. ett på... för ni var i Göteborg. Studion var typ tio meter ifrån draken ah, också ja, så vi bara vandrade ner det. Så jag bara fan kom upp, kör några låtar innan mig, kör gärna magdansö som ni kan, kör den grejen. Mm. Och... Eh, och sen så kommer jag upp och gör min grej. Exakt. Men sen slutet, det var ju också improviserat. Det är därför om man kollar på klippen på youtube, jag säger kör min låt, kör min låt. Det var ju helt improviserat. Sen jag bara Ali kom upp, mm. Sam kom upp och så körde vi vår grej. Uh, ja, det, ja de tiderna, men jag kan också fan sakna det ibland. Det här mm. bara improvisera fram allting mm. och göra. Mm. när kände du när kände du att det vände då, med alltså, musiken? Med, med, när, du, när ni gjorde Medina tillsammans, eh, när kände du så såhär, oh, inte bara att jag kan leva på det här, utan fan, folk börjar känna igen mig, folk börjar tycka om det vi gör? Mm. När, när började det kicka in? För det var inte i början. Det nej, var ju... nej, men det var ju, om jag ska vara helt ärlig, så var det med Medina, på grund av att vi skapade någonting nytt som inte fanns med vår orientaliska sound, blandat med svensk rap. Innan... Basically vad vi har gjort är att vi har apat efter en kultur och en rap som finns i USA. Så jag har aldrig känt mig unik. Jag har varit duktig på det jag har gjort. Jag har kört med fjärde världen, och, och åkt runt lite med Ken och gjort grejer. Men jag har aldrig hittat min, min, liksom min egna nisch och mm. min egna grej. Och så att när Medina skapades, då sa vi redan från början efter vi hade typ träffats två, tre veckor i Ali, att vi måste skapa något som inte finns här. Det är våran dörröppnare. Och när vi öppnar den dörren, då finns det ingen där. Vi tävlar inte mot någon, vi, har ingen, liksom, så här, vi gör vår egen grej Och eh, då kände jag för första gången, nu har vi någonting stort på gång Och då var det Magdansös som... då... Och det var då typ hafflamusiken. Exakt, då, då skapade vi haflamusik, att vi blandade in orientaliska grejer Egentligen inte bara orientaliskt, om man ska säga mer blattig musik, bland alltså, så här, grekisk, turkisk Så länge det är lite, du vet de, här, de tonerna från mellanöstern eller något sånt um, det är liksom svårt att få in det i radio mm. här i Sverige, Spauder, <tomato> och så, men, alltså, det få jättesvårt. Men vi lyckades få in det i och fick men en hype och tv alla blattar följde med! Jag vet, alla! Men, exakt, och det fanns ju inte um, Instagram och Facebook och sånt Så att det som fanns var typ wow och uh, vad heter det? Playahead mm, fick play det spridas mm. på och sånt ja, så gamla den, hit, Och BRKserien. MSN, vi fick sitta och skicka låtar oh. så MSN, på MSN till folk liksom jag brukar säga det, det första, första stand-up-klubben vi hade, alltså bror, än idag, vet du när jag tänker på det, på vintrarna när jag gick runt hela Södermalm och jag hängde upp affischer. På tisdag, Sean Atsi, dadadad, och jag, jag kommer ihåg jag bara frös mina fingrar, men jag bara fuck it, jag måste hänga upp! Och nu, bara, jag är här, kom, bam, 150 000 personer det. Det... det är mycket lättare nu, ja, samtidigt men... som det är svårare för det är mer konkurrens och du vet Men jag gillar konkurrens, ja. jag, tror, jag tror konkurrens är bra, liksom. Då det gör ja. en lite skarpare ja. liksom ja. Men, yes, med så. Ja. Kör varsågod med, din, med, din, med dina grejen, och sen så... Eh, ni bestämde er helt enkelt, oh, fan, vi gör lite olika grejer nu, jag gör mitt och du gör ditt. Eh, du eh, har ju börjat med att producera väldigt mycket själv, ta an dig artister framför allt dela av det du kan och den visdomen du har. Eh, men du har ju nu senaste tiden har det hänt väldigt mycket grejer som jag har sett både på dig och din musik som har, som har eh, reflekterats över din musik. Till exempel, du har gift dig, Två döttrar, mamma har gått bort eh, Mycket sånt där mm. som har påverkat dig med musiken mm. eh, Är det viktigt för dig att din vardag och det du går igenom ska reflektera på din musik? Alltså Om du tänker efter med Medina från 2003 till 2016 Det var ju inte en stor hafla. så som vår musik speglade ja. Men vi gengrade oss, och vi, alltså, vi gjorde ju många eh, Sorgliga låtar också, självklart. Men våran mestadels var ju hafla musiken Så att man var tvungen att dölja mycket känslor och sånt. Och så här, även fast det var lite deppigt så gjorde vi ändå typ Palmerna bor och körde på det. Vi ville typ inte visa det utåt. Vi var den här glada gruppen som alltid skulle sprida kärlek. Nu när jag fick börja om och nischa mig själv så, efter allting som har hänt så, så var det nästan helt oundvikligt. Det gick inte för mig att bara börja skriva om, om party och sånt. Jag har vuxit upp, jag behöver skriva om om det som har hänt. Nu är jag inte så öppen att jag beskriver det i detalj allting. Men man märker det på musiken, den är lite mer mogen, Den är inte, li inte lika mycket fartig. Lite mer känslor och själ bakom det som har, som har tyngt mig, liksom, som kommer fram i min musik. Mm. Um, så man, man blir äldre. Men, Bror, lyssna, vad ska man göra? 40 bass. man måste också en nu ska jag ombranda mig själv en gång till. Först Sami. Sen Medina, och sen tar det slut och nu ska jag brända om mig själv, så då valde jag att ta Sami, bara så som Men det heter Men är inte heter. det enklare nu? Det är enklare, uh -huh. för jag har mycket liksom, lärdom från ja, exakt, du har erfarenhet det. Men exakt. branschen ser helt annorlunda ut, och hiphoppen till exempel ser helt annorlunda ut så jag kan inte, jag På vilket sätt? Men det, det, musiken har ju förändrats, så den är mer trappy, den här ungdomliga grejen, jag filar den, den är skitnice. Det var bara liksom så här, jag, jag känner mig för gammal för, för den kulturen. Så jag måste hitta någonting nytt som jag kan blanda in min sång. Nu har jag inte rappat så mycket på den här plattan, utan jag har hittat någon mogen, egen grej. Lite franskt och, och lite sådär. Eh, och försöker hitta min egen genre. Och det är svårt att nå ut till, till den stora skaran eh, på ett album. Och få folk att bara lyssna, det här är det shit, det här är nya trenden Så man måste successivt bygga om och släppa nytt igen Fylla på sin katalog för att sen gå ut och spela liksom. Det tar ju samtidigt tid också Det tar tid, det tar tid. Det tar tid också. men jag gör det för att jag fortfarande älskar att göra musik Nu mm. har jag ju tagit ett steg tillbaks och och skriver mycket till andra artister och driver ett skivbolag och Det var hela det, den det den var jag tänkte prata om, du driver ett skivbolag, du har artister hos dig som du både mentrar och mm. som du liksom skriver till, och beats till och sådär. Och nu du, du, du har ju fått liksom, lite senare, senare i din karriär eh, fått en roll där du både framför och bakom. Mm. Du både liksom kör dina egna låtar och så hjälper du folk. Mm. Vilken av de två tycker du ger dig mest eh, kreativ release? Båda faktiskt, för jag får ju vara kreativ. Och till mig men Det är självklart att man tycker att det är roligast när, när du placerar en låt till dig själv, för då får du ju 100% allting från det. Mm. Du får performa den själv, du skriver den själv och du har ingen liksom, som säger till dig hur exakt de vill ha utan det är bara mina känslor. Men, jag har ju alltid jobbat bakom kulisserna, redan under Medina så var det jag och Ali som prodde allting och vi jobbade på något som heter Medborgarskolan där vi hjälpte ungdomar som hade det svårt uh, ute på gatan. Så tog vi in dem, hjälpte dem, hittade dem. Jag hittade liksom musiken som deras... Det har funnits. Så Men, att... Kommer du ihåg när jag var i Rosengård när du var där en gång? Ja. När de hotade mig och när de skulle ta min kameramans de, kamera. De, de rånade ju mig också. Mitt inne, medan jag hade session, kom de in och bara rånade mig Nej. med masker och allt från baksidan. Kom och plocka datorer, kom och mikrofoner framför mig. Jag bara... Lyssna. Ta. Jag vet till och med vilken ni är. Jag ska inte outa nån. Ni kan ta av er maskerna. Ta det ni ska ha. Jag ska inte se. Vad ska jag göra? Ni förstör för er själva. Jag, jag, du vet man har gått jag igenom kommer, det. Du, du, var, du var så fin. Du bara “Sean, det är ungdomar, kom hit! Du är, ändå i, du är ändå i Malmö, du har en show. Kom ja, det fan!” det. Så ja. Jag bara Men, vad är klart jag kommer till, till Rosengård”. Och jag kom dit och, och du bara oh, “det här är Sean, alltså.” jag, jag var så här, “vill ni ja, höra ett skämt? Ja. och så Jag hade kamerateam med mig. De skulle ju sno hans, hans kamera och grejer. Jag bara, bara... Det, är synd. det finns alltid några att ägg som ska förstöra, det var, det var, alltså jag hade en av mina bästa tider i två år där när jag jobbade i Rosengård, det var skitkul. Nu när jag tänker efter, jag tänker, hur, hur vågade jag bara ah. sätta mig där? Och, man måste ha pondus, så man kunde prata rätt och allt Det var många som kom dit, till exempel Ozzy, som, är, som har gjort sig ett stort namn här i Sverige nu Han var en av mina lärjungar där, som jag liksom spelade in hans första låtar då var det det, de kom sen och tog datan så allt material försvann Så det finns inte <laughs> de här grejerna, vilket är jäkligt synd Sen gick det tyvärr inte att jobba vidare, de var tvungna att stänga ner hela fan, grejen var det inte Ozzy som, som gjorde låt till min Svenska 2-turné? Jag tror fan det! Kanske Ah, mörk kille, eller, eller? Uh -huh. ah, uh -huh. Uh -huh. Jag tror Lång, mörk, uh -huh. han hade dreads Exakt. då. Eller, han... Det kanske han hade ah. då, faktiskt. Ah, nej, han, jag tror han, han gjorde, ah, gjorde låtarna till mm -hmm. min första svenska mm -hmm. två. Ja, du ser. Ah, nej, I alla fall, ju... det, är bara, det är historien med, med det, men det var alltså, det back in the days då så så var jag bakom kulisserna, det var inte bara att allting skulle handla om att jag måste göra musik till mig själv eller med alltid kulisserna. Men sen, kulisserna. det är väldigt få människor som kan ta scenen som du, alltså Medina kunde. Men fan bara, Kommer du ihåg när vi var i Turkiet och jobbade? Mm. Vi, för några år sedan jag och Medina, grabbar när vi var nere i Alanya och jobbade hade föreställningar. Alltså ni mördade ju scenen. Alltså det, det var speciellt alltså du, du har, jag, så här är det, jag tror inte att man kan lära en person och stå på scen. Jag, jag tror inte du kan göra det. Nej, okay. man, man må, man må, du kan lära dem att vara bättre på scen. Det kan du göra men du måste ha det där i dig. Mm. Om en person aldrig liksom har intresse eller vad det nu än är, du kan inte lära dem att vara på scen. Vissa människor de, de har bara det. Sen självklart kan du lära dig att bli bättre. Du vet, men alltifrån hur du ska gå, vad du ska kolla, timing, andning etc. Mm. Men Medina, jag har ju varit på många av era shower. Varje show jag har varit på, ni har ju ägt scenen. Speciellt du, du har en pondus på scen, med rösten, med, med mimiken, med hur du är Men det är mycket erfarenhet, det är mycket erfarenhet mm. Faktiskt, du var ju tills Medina startade så hade jag ändå ett fyra år på nacken av uppträdande, så att man lär sig ju Sen adhd på det, att du måste fylla den där Bro, stora scenen med energi, förstår du? Och det, har man adhd så gör man det lätt, sen hittar du ett sätt att kontrollera dig och publiken Du ska underhålla dem, du ska ha ögonkontakt Står du och kollar upp där och inte får ögonkontakt, då, då känner inte publiken dig om du, om, du, om du är en, en som står längst fram, och jag står och kollar på dig, då känner jag att du får personlig kontakt med mig Då vill inte du bara stå där och bara hänga över gallret, så vi kunde få så här, gangsters längst bak och stå och hoppa, <laughs> du, vet, du vet, för att de kände det. Ah, Nej, jag vet, vet, jag vet. Och det är viktigt. Så. Jag vet. Men, äh, ja. Nu är soloalbumen i alla fall ute, Ögonstenarna, mm. Som är tillägnad dina döttrar, mm. din mamma, mm. frugan, frugan. Mm. Eh, hur, känner, hur känner de då? De är ju rätt små dina döttrar, men känner de så här men, de, pappa... de, de fattar ändå vad jag gör, pappa sjunger och, och sätter på pappas låt, och De har lärt sig lite av, ja, Speciellt Ellie nu som typ kan lyssna två-tre gånger på en låt, Sen kan hon nästan hela grejen Hon heter ord. ju Decibel också. Ja, hon heter Ellie Decibel. Ja exakt, hon heter ja. Decibel också. Mm. Det är bara en sån grej, mm. det, jag tycker det är så fint eh, hur, hur, hur skulle du då om de typ började såhär, men vad jag vill göra är musik? Liksom? Varsågod, jag ger alla tips, kommer inte hindra dem från att göra någonting Jag kommer ge dem tips, råd, Och sen får de välja sin egen väg liksom. Jag kommer alltid stötta dem i vad de än vill göra liksom. eh, Är tjejerna musikaliska då? Jag tycker det Speciellt Ellie, Leona börjar komma upp i åldern nu så vi får se Men hon hakar ju på allt det Ellie gör liksom så. Det är så. Ah. Historia. Var en fem? Nej, nej, nej. Nej, nej, nej tre. det? Hon, hon känns som fem, hon ska fylla fyra nu i maj okej. Fyra. Jag såg din fru på när, och som sagt, båten, jag bara, hon bara hej Sean, och så jag gjorde så här med skämt, alltså, att alltså, typ, jag inte kände igen henne jag bara, uh, så bara, jag bara, jag vet, jag, bara, jag är bara så ovan att se dig att du inte är gravid sa jag Varje gång, varje gång jag har sett dig sa du att du är gravid. Så jag var gravid jag vet, jag vet, det, det var kort tid mellan båda barnen så att... ah, Jag kommer ihåg när jag stoppade er här, här en gång jag hade så massor av kakor och Jag bror. vet, du bara kastade ah, <laughs> dem från bagageluckan jag, jag såg din fru, hon gick sådär, jag bara tytt, tyt. ut. Jag bara kom hon bara, jag bara 'här har du' jag bara, Tårtor och allting, jag bara 'gå ja, och ät' jag, har aldrig... jag bara 'nej nej nej snälla' och då, Hon var ju höggravid då jag har aldrig sett en kvinna så lycklig som när jag gav henne och allting. Ja, Med bro, Socker och graviditet. Hon var så här. Ja. Uh, hur känns det då? komma in i den här mogna rollen med barnen, fru och. Hon? Det känns naturligt. Det är så? Ja, faktiskt. Nu har det ändå gått fyra år sedan Ellie föddes. Um, jag brukar det. säga det. Du var ju den... Singlaste och dem alla ja, Det singla... tog tid, jag fick, alltså jag fick vad är det, jag fyllde 40 så 36 fick jag Ellie mm. Fattar du? Det är, ganska, det är ganska sent fast ändå inte, jag kände att då var tiden inne jag, jag ville liksom veta vart, att det var på en bra plats i livet liksom. Jag var, vad var jag, 32, 32, 32 33 aha. när, jag, fick, när jag blev pappa Men det, Allting har, har känts rätt, förstår du? Och det känns fortfarande rätt. Jag har anammat papparollen bra. Jag har inte stuckit iväg på stora turnéer. Utan jag saktade ner. När Elly kom så slutade jag turnera. Uh -huh. Två år. Jag ner musiken i basically. Som tur var hade jag savat lite pengar så att liksom, jag kunde ta det här avbrottet och bara... Göra. Mm, ja, finnas där, vara där. Det liksom var ja, exakt tid. samma sak med Kian. Men Kian det hade Jag hade ingen bara... stress med något. Jag ville bara vara där med min unge konstant. Liksom. Mm. Sen, ah, sen måste du ut och jobba och göra din grej igen. Det var, det var nödvändigt. Och där visste jag inte, när jag tog den där pausen, om jag skulle orka komma tillbaka eller om, vi, om jag var trött på det där och ville göra någonting nytt. Jag tänkte sadla om till PT och typ börja träna, och jag fick sån, <laughs> det är sant, jag var så off. Men sen, musik sa till mig lyssna, du ska ingenstans. Du älskar det här, du är bra på det här, du ska fortsätta så länge som du tycker att det är kul. Och så fick jag tillbaka inspirationen, gjorde en, två låtar och var så, alltså, nej jag kan inte sluta med nej, det här, jag sen, älskar du, det här för mycket. Vare sig är, det är framför är en, kameran, och framför micken eller bakom så, så är det det här jag ska syssla med liksom. Men du vet. Du är en sån tillgång till svensk musikmannen. Alltså jag menar verkligen det. Vi har, vi har fucking överlevt i en bransch där man inte egentligen ska mm, överleva nej. så länge vi har gjort. Uh, och du med den erfarenheten. Alltså du vet, jag, jag, vi båda säkert på liksom väldigt mycket av den yngre generationen som frågar hur, när och var. och så där. Jag tycker bara att jag tycker det är faktiskt lite småskönt att komma upp i åldern och haft, ha en sån erfarenhet där man bara jag, jag vet. Liksom. Hur, vad jag än säger till dig, du kommer skit i det och göra det du vill. Men när, om du gör det, tänk på de här mm. grejerna. Det var så svårt för oss att, att göra det i början, vi hade ju ingen som vi kunde relatera nej, till, vi hade ingen som vi exakt. kunde gå till. Det eh, fanns inga mentorer på det sättet. Nej nej, absolut inte. Nej. Jag, ser det, jag sa till min pappa att jag skulle bli komiker, han bara, de kan skratta åt det skäms du inte? Så. <laughs> <laughs> det är så här, jag bara, det, det är min grej. Hur känns det med nya albumen då, med Ögonstenarna? Ögonstenarna känns enormt bra, som jag sa till dig, det är en helt ny genre av musik som, som basically inte kan placeras i ett fack här i Sverige i alla fall. Det känns jättebra, den klickar på bra. Ja, alltså, nu jämför man ju allting i DMs, det är så ja. du har kontakt med dina fans, och, och det har varit otroligt. Många som skriver långa brev om hur mycket musiken betyder och låtarna, att de har tagit in sig och gjort sin egna tolkning av en låt som jag gjorde till min mamma som heter Kommer Hem. Som, som folk har skrivit mycket om hur mycket den betyder för dem och den hjälper dem i som en terapi. Mm. Och och lite... Mamma, vi självklart mm. beklagar. Gud var den. Hon gick ju bort på ett tag sedan. Eh, och... ja, bland annat den. Sen gjorde jag en låt till min fru som heter Angelina. Eh, låten Angela. Sen... Eh, Ja. Jag måste ställa en fråga mm. om Angela, okej? Okay? Mm. Sen är det, är du moi? Du moi ja. Ja. Men jag har haft den här diskussionen, De bara, han säger är inte du jag? Nej. Jag bara nej men det betyder är inte du min? Ja. Ja. Eller det betyder är inte du ja. min, inte är inte du jag? Nej. Nej. Ja. Men basically, så i början så toplinad jag, Topplinar är när du sjunger melodierna utan okay. att säga ord. Och då Gör Jag oftast dem lite med fransk dialekt. Så du sjunger “Ange Angela” Men du Än kan flytande franska Je ton, si ton, son. Jag bara <laughs> <på, laughs> freestyler på franska, fast det, det låter som franska om du inte kan det, men en fransman fast Vad om snackar han om? Peu, Je, on, ja, bon. Men då behöll jag det där, Är du moa. Mm. Men egentligen så jag försökte jag googla och hitta en mening som jag hoppades skulle passa, men det, den betyder egentligen inte någonting hundraprocentigt som går ihop med den meningen, men jag lät ändå den vara kvar det lät fint. Det låter jättefint. Så jag tänker, någon fransman säger men du försöker säga att är du min? Ja exakt, då kör vi på det Det är faktiskt en av mina absolut favoritlåtar som du har gjort, Angela. Den är grym, inte bara melodin, den är så ärlig. Den är verkligen ärlig. Och jag är övertygad om att när det gäller musik, du det är nog därför du vet, alla de här stora, stora låtarna och etcetera et det, det är, är månadens mm. smak, liksom. sen mm. går man vidare men, men har du en känslomässig connection till en låt Det spelar ingen roll mm. hur lång tid det går, mm. man, man kan lyssna på den om Exakt. tio år, fem år Och Angela är en sån där låt som jag bara Fan, det här, han är kär, han älskar, han är kär Eller han är värsta toffen den här Hon har sagt du gör en låt om mig, fattar du? <laughs> uh, typ. <laughs> Men jag sa det tidigare, du gick ju från att vara den mest singlaste killen jag någonsin har känt och varit vän med till att bara nu är det lugnt, nu gifter jag mig, nu ska jag barn, nu är jag hemma pappa ja, Det blir naturligt, allt tar sin tid, man kommer upp i åldern Är inte det är lite jobbigt i början? Vad, vad menar du? Alltså för mig var det så här att när jag, när jag blev pappa, papparollen var naturligt. Mm. Jag kände, mm. Det kände jag verkligen. så här, ta hand om. Men mig själva som... förhållandet? Ja, ja, ja. Det, det, var, det kändes lite så här. jag var singel så länge och sen så bara... Nej, men grejen, med, oj, grejen med mig är att jag alltid varit en förhållande människa. Jag trivs bättre i ett förhållande än att vara singel. Mm. Så jag har alltid haft förhållanden medan jag har varit singel Nej jag ska... <laughs> Nej jag driver! Nej jag skämtar bara stenhårt Jag är singel utanför Södermala! <laughs> varit... Utanför Åsögatan är jag singel! Jag var bara singel i ett år Alltså innan jag träffade Angelina Innan hade jag ett fem års långt förhållande faktiskt Ja just det, vad hon, ja, hette hon, ja, hon då? Freja Så, ja. I alla fall, så, och innan det, alltså, så jag, liksom, jag och vara singel på riktigt och vara så stora som Medina var, alltså brors... Ah, ja, då får du ta intervju med min andra partner. <laughs> Han var med, äh, Bror, vi gjorde vår grej i Turkiet, ja. jag vet. Ja. Vi, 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 vi hade så jävla roligt. Varenda ja, gången vi har jobbat tillsammans har jag tyckt att vi har haft roligt tillsammans. Det är sant. Men Turkiet är en annan grej, du är borta en vecka tillsammans, och du, vet, du vet på alltså det Alla, alla unga det här, vi, vi hade jätteroligt men jag kan bara säga så här bara avslöja en liten grej, vi var där en vecka, vi kanske var nyktra i åtta minuter under en vecka. <laughs> ja, Bra gäng också! Ja. Jag, tror det, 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 jag tror också att det är, också, det är riktigt, riktigt jävla viktigt, speciellt när man reser utomlands, att man liksom klickar med gänget där, vilket vi alla gjorde. Mm. Förutom min svenne-manager, mm. han var nervös 24-7. Jag var honom, det är så här vi festar, lugna ner dig! Han var nervös 24-7. Så, så kan man inte göra! Jag bara, bryt dig in bara. Ta vill, bara var vad du vill. Nej, det var goda tider. Det är fortfarande, mm. Jag tycker det är lika bra nu också, men det är på, på ett annat sätt. Ja. Liksom. Det, det är verkligen på ett mm. annat sätt mm. Men jag tycker också, fan, om man, du, du, som sagt, du, du, du är inte 41 va? Nej, du, fyller 40. du fyller 40. Ja. 40, så är det. Men jag liksom. brukar ofta säga uh, det jag ska fylla, även att jag har fyllt, när jag börjar prata om min ålder. Innan jag, när jag var 38 skulle fylla 39 så sa jag att jag var 39 direkt <laughs> Men du sommarbarn var Juni, ja. juli, när är det? Juni, juni juli, ja. så är det, fan vad jag kommer ihåg Så uh, nu det är det the big 40? Stora fyranollan, ja jag fyller uh, 42 i år Fattar du den? Ja du är 78? Ah. Ja, ah, det, så är det nej, fan, Jag svär, jag mår bättre nu, jag lovar. Jag gör faktiskt det 100%, man är, man är säker på sig själv liksom i början också, ja, den här osäkerheten var jobbig, det här eh, man, man ville ha eh, exponering, och att folk skulle tycka om dig, mm. Den här bekräftelsebehov. jag inget mm. av det där nej. Är. Man, är, man känns lite som att man är vuxen på riktigt nu Eller hur? Ja. Nej, och speciellt nej, med barnen vuxen. ja, ja. Jag kan kolla på, jag, När jag är såhär med min son, så här, jag bara såhär 'jag är pappa nu, fan skärp mm. dig' så här, Du kan inte hålla på sådär, du, du har en jävla unge att tänka på Det är sjukt att du inte har börjat göra en pappapodd istället egentligen Tror du det? <laughs> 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 Nej så bra pappa är jag inte! <laughs> så, så bra pappa är inte, ja. ibland gör jag grejer med honom Jag bara han är fuckat för livet, ja, det Vad gjorde jag sådär? <laughs> det, är, det, är, det är kört för honom, nu är det är över! Så Den det här godisbutiken, American Candy Shop mm. I Skrapan tyvärr, ah, det är precis, Ja precis, vi var där eh, innan mm. uh, De har någon godis som är formad eh, som penisar Ja, ah, där inne. Mm -hmm. oh, en jävla stor grej, ah. och det är penisgodis ah, Han undrar direkt vad fan här. Ah, ja, Då säger han så här. Och, och min, alltså han är skitrolig, han är verkligen ah. rolig. Så han bara kollar på så Han bara Baba, vem vill äta den där? Ingen gillar penisar' sa så, <laughs> så jag bara, så hur ska jag säga 'jo det finns såna som gillar, det finns inte såna ah, som gillar' Du tog gillar. den diskussionen där? Ja, ah, jag bara vad ska jag göra? Han kollar på mig så. svarar du idiot? Jag har ställt en fråga. Jag bara 'det där är till andra, du behöver inte bry dig om här. ta något annat här' ta oh, något hur känns, det, hur känns det att... För som sagt, vi bor ju grannar med varandra. Det här är en fråga som jag tänkte ställa faktiskt dig. Hur känns det att bo... Nu ska vi inte avslöja var vi bor men hur känns det att bo i stan och uppfostra barn i stan? För att, med tanke på vi kommer ju från förorten, mm. vi har ju haft en helt annan bakgrund med allt ifrån grannar, vänner, alltså det här lilla... Du menar som... att de på Söder inte har grannar och vänner? Nej, men... Det var inte bara det. Jag Nej, Vet du, ibland, jag svär, det känns som att vi inte har grannar här För du vet, du vet när jag växte upp i Flemingsberg Jag vet, det är en helt annan grej Helt annan ja, grej jag, jag. Du vet, min mamma kunde, Om jag kom hem, mamma var inte hemma, jag kunde plinga på vem jag vill mm. Så släppte de in mig, matade mig Men vi har haft lite tur här på Söder, jag ska återkomma ja, det till så... det Men vi har två grannar som har barn i Ellis ålder som vi, som, Så att de har lite det, som tur var, men... men och, och, och på söder, det är mycket parker överallt, det är och så bra. Här, vi trivs, Angelina, min fru är från söder, vi är nära till allting, hennes jobb är tvärs över gatan, förskolan är precis... Alltså det är så här bekvämt! Mm. Jag drömmer ju om att senare eh, fixa hus och hela den grejen, lite lite till. Men just nu så är allting jag bekvämt. Du skulle vilja bo i huset? Eh? Lite senare, ja. Jag känner för det, alltså, du vet det här, en liten fotbollsplan du vet på baksidan, kanske en pool och, och ha min studio nere i källaren. Barnen kommer tillbaka, de är lite äldre, de kommer att hälsa på oss där, vi har grillchill. Alltså förstår du, bara den grejen. Ja. Jag tror att det kommer bli så, inshallah, i framtiden. Bror, tänk dig bara så här: vart är vi i livet idag? Alltså, vem fan skulle kunna tro att vi skulle vara här idag? Vi är aldrig i livet. Så, så var, jag växt upp i Flemingsberg, ingenting är fucking omöjligt, verkligen nej, nej, inte. Nej. Men eh, ja, det här med, vi, när du sa husmus, om inte man fucking lägger alla i karantän i tio år närmaste tiden, bara stänger igen allt Det är därför jag säger inshallah, vi får se vart det här leder liksom men Bara tålamod och, och tro, det kommer lösa sig Skrämmer det här dig eller? Alltså min pappa i Tunisien, trygg i sin, i sin lägenhet De har också... Eh, är han i karantän i Tunisien? Det är också karantän, ja. där har de riktig karantän nu, det är stängt alltså jag är trygg med att han är där. Uh, mormor, Angelinas mamma, mm. kallar henne mormor, hon bor hos oss. Barnen är, uh, är liksom hemma. Vi har liksom, jag, vet inte, jag känner mig trygg på det sättet. Liksom. Självklart oroar man sig för de äldre. Men uh, för mig själv eller för barnen eller någonting, jag någonting, alltså, nånting. Skulle vi få corona, vilket jag tror basically alla kommer få i slutet av dagen. Du tror det? Alltså om det kommer fortsätta. Uh, tills mm. de har kommit på vaccinet liksom. Men tills dess, ja. Uh, det som skrämmer mig lite grann det är att det här alltså individuella ansvaret, visst alltså folk tar det, men sen när det kommer till, du vet Churchill sa att människan är smart, mm. men en folksamling är dum i huvudet. Mm. <laughs> Om du pratar med en individ du kan resonera Exakt, och diskutera. Men en folksamling blir det Nej, men en folksamling. Eh, när vi var på väg hit, hela, det är jättebra väder ute mm. idag, hela Nytorget är fullt. Mm. Folk sitter och ute och serverar ja, på parken. Och man bara men nej det är inte så här det ska gå till just nu. Det är nu ja. man, vi ska vara försiktiga. Jag, alltså jag verkligen hoppas på det bästa och bara ta hand om varandra och ja, ta verkligen. hand om er där ute. Det, det är fucked up där tider. Hur känns, det att, hur känns det att kunna leva på det här då Sam? Det är en fråga som jag har. Att, ja men fan, fan jag är musiker. Det var länge, alltså är du bra på någonting så, vill du, så kommer du ju tjäna på det också, eller hur? Inte på samma sätt, alltså det, är inte, det är ändå inte så här... Men i slutet av dagen, det är väl det du vill? Om du blir tillräckligt bra på någonting så kommer du också tjäna på det Det var ju inte det man gör, man gör ju inte det för pengar i början Men när du har gjort det så länge och vet att du är bra så är det klart att du förtjänar det du är bra på Så att nu, för tiden, så är det inte bara så att jag släpper en låt och det är min inkomst Man får ju liksom här i Sverige hade jag varit lika stor med Medina eller som, som jag är själv i Frankrike, Tyskland, England, bro, vi är safe for life, ja, alltså miljoner miljoner Inte bara miljoner. du, din, för det, du, du vet, tar flera generationer fram men i sig. Men på svenska här så måste du, du kan inte bara göra musik, du måste göra saker runt omkring för att 100% kunna leva Och jag drömmer inte om flera miljoner på mitt konto, jag vill ha det, mina barn ska leva, vi har råd med hyran, har råd med mat, och typ en bi alltså, så här, det behövs inte så mycket mer, och sen få göra det jag älskar att göra, vilket är musik Sen trivs jag i mitt liv, jag behöver inte så mycket mer på riktigt, det är, inget, det är inte det jag drömmer om. Sen om du rullar in några extra miljoner på kontot <laughs> eller man gör det är någon är business, taget. det är taget liksom. Men ja, men, ah, ganska simpelt liv. Vad har du för, nu när du har liksom lite yngre artister hos dig, och så där. har du någon specifik råd som du ger dem? Så här? Men, men du vet, gör det här, tänk på det här, akta på det här. Typ så här min son, jag älskar att han mm. kallar det kakasami. <laughs> okay, cool. jag, jag, tycker, jag tycker det är skitgulligt. Så här. Om det kommer fram till mig, folk som är intresserade av att mm. på så här, men jag vill göra det här. Min första grej är att gå härifrån, jag, är ingen, härifrån. På, jag har ingen råd alls jag, Ingen hjälpte mig, jobb härifrån, jag ska du komma hit Ingen hjälpte mig, sticker från jag hjälper inte er heller Men har du några så här tips? Om, du bara, fan, tänk på det här när det gäller musikbranschen Musik är ju någonting som jag absolut inte, alltså själva branschen, mm. som jag aldrig varit involverad i Förutom ha då, Som skitgrej som vi gjorde som nu har kommit tillbaka efter tio år Alltså, det finns ju så mycket, det är så stort det är så brett hur man ska liksom informera folk. Många som skickar DM är så här: ”Hur kan jag få in den här låten i radio? Jag har en kompis, den här låten är skitbra, ja. hur kan jag få den till radio?” Då förklarar jag ju till dem att man kan inte bara skicka oftast en låt till radio och få gå in, det, liksom så här, det funkar väl här det går via ett skivbolag kanske, eller de, du öppnar ett eget skivbolag, har radiopluggare, du måste kanske sprida låten och få den stor först. alltså du vet, Det finns olika metoder på hur du ska förklara det till de här som undrar. Men oftast när vi gör musik och jag ska sitta och berätta om hur du skapar en låt, hur en struktur är eller vilka toner du ska sjunga. Då brukar jag Oftast tar det på plats med dem, kanske hjälpa dem att bygga upp, hjälpa dem att skriva Men det här är back in the days, nu jobbar jag med etablerade artister Som, redan, det, vet som liksom. redan vet? Som redan vet, som får liksom jobb från olika skivbolag Kan du hjälpa till att skriva till den här artisten eller den eller producera till den att... Vilka är enklast att jobba med då? Redan etablerade, som har varit med i gamet? Eller ja det är de... klart det är enklast, de är har ju så? redan sin bild hur de vill ha det Det är roligare att jobba med något som är från grunden Ja. Ah. Faktiskt, så här, någon som är oslipad. Men, men det, på, ja. på vilket sätt? Det är ja, men för att de, Du ska hjälpa till att bygga upp någonting. Till exempel om det kommer en artist som är nysignad som inte har en hitlåt, så vill man ju vara den som placerar den första Aha, låten som, okay. som blir något för den här artisten. Till exempel om, om vi säger att Petter, han har ju många hits som helst han vill ha hjälp med. Då blir en låt i, i mängden. Man, det är fortfarande jätteroligt och vi känner varandra och det är skitkul. Men börjar du med en ny artist som inte har någonting i bagaget så blir det lite spännande mer spänning och du måste veta vilket sound, vad tror du, slår så, det... Så, ja, exakt. Så att det men det. Som... är inte de lite mer, eller mycket mer kan jag tänka mig, kräsna och perfektionister? Jo, det är och... klart. Det är, så. det är klart. De vill ha hjälp, men samtidigt så ska, man, så ska de också ha input i det. Så att man måste bolla fram och tillbaka. Mm. Vad är du inne i? Du är inne i ditt 15 sextonde år, eller vad är det? Med musiken? se att med fjärde världen, jag vet inte när jag ska när jag var 19? Ja men 20-21 år, och sen har jag väl rappat sen jag var 15 Så jag är väl inne i 25 år av att försöka skriva texter liksom <laughs> Vad tycker du är den största skillnaden? Är det, är det sociala medier eller? Med musiken? Som alltså, har utvecklat Ja, det. Så alltså i början, hur det var med musik då, och hur det är med musik nu? Ja det är klart, mm. nu alla kan ju bara sitta hemma och, och skriva sin grej och bara kasta upp det och bli skitkänd över en dag bara på Instagram Ja. Ja, man lägger upp en grej, det var 600 000 bios ja, och så. Men till exempel back in the day så kunde Robin till exempel, hon kunde gå upp på ett skivbolag för Peter Svartling med någon gitarr och bara sjunga, det var skitbra, hon blev signad. Nu så kan du inte bli signad på samma sätt, du ska få liksom skapa din egen fanbase, dina din egna likes och en following som är skitstor, och en låt, så går du upp. Då är skivbolaget intresserade, för du ja. kommer redan med lyssningar, och det blir lättare för dem. De signar ju inte oftast någon om du inte är värst. Din, din, direkt från grunden och bygger upp dig. De vill ju ha en klar produkt känns det som. Förstår men är det inte lätt också att man kan bli fartblind? Alltså om man, du lägger ut en grej, BAM! Når du ut till hundratusentals människor, mm. och så tror du att men fan, det, här ska, det här ska kontinuerligt funka för mig hela tiden. Mm. Och sen är man så här månadens smak. Blir mm. man inte så här fartblind också, Bara fan jag kan det här. Liksom. Då är det såhär, man, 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 så man landar litegrann. Ja, men det fan, vi fick ju kämpa för allting i början Exakt, börjar. så jag vet ju inte riktigt hur det är så här. Förhoppningsvis så, alltså om du är typ årets artist och allting går skitbra för dig Så får vi se sen vad som händer med den artisten när, när mm. det inte går lika bra får vi se om, om den artisten klarar att sadla om Det vet vi inte just nu med dagens ungdom, eller dagens artister, artister. i alla fall inom hiphopscenen Det återstår att se men men, för det är svårt också att liksom bibehålla det, hit efter hit efter hit, och till slut tröttnar folk på en artist. Då måste ju sadla om och göra någonting Då får vi se. Är det, det är lite grann det du gör nu, liksom, sadla om? Vi... Ja, men det blir ju så. Alltså, tänk dig själv, alltså, om, som jag sa till dig, om det är 25 år, med sig 20 år i en bransch, du kan inte göra samma musik konstant. Alltså, du måste hitta, äh, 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 du måste sadla om och, och rebranda dig själv. Men jag tror det är jätteannorlunda, inom stand-up... Det är att alltså eh, folk... vara rolig konstant egentligen. Det är... ja. Och sen folk förväntar, ja. alltså de, så här, de fan, kommer de till en Sharnatsi-föreställning, de vet. Okej, okay, man måste självklart konstant skriva nytt. Mm. Eh, det, det är också en stor skillnad mellan musikbranschen och stand-up. stand-up. Du, du kan gå upp om fem år och köra Angela och folk blir mm. såhär, ah, ”fan det är den mm. där Exakt. låten”. Men jag kan inte gå upp om fem år och köra ett skämt som jag, folk kommer bara 'fan jag har hört den där' Exakt. Uh, och det är också det, Men musik lever, kan leva hur länge som helst. Och det är också, sociala medier det är en stor fiende alltså, mm. när det gäller stand-up. Och en vän. Ah. Samtidigt, det liksom <laughs> nog ju Vi har ju totalt till exempel telefonförbud på mina föreställningar. Inga alltså... Ja men det är klart. Uh, för om det är en person som spelar mm. in ett skämt, ja, lägger det. ut den, alla bara 'vi har, har hört den här' mm. uh, Ja, den här kille... Men du har inte sagt någonting om Man att var... jag har skaffat Bror, vet du vad? Jag skaffade dem igår, alltså förstår du, du vet, jag bara så här. Sam, när du kom in Sam, när du kom in här, jag bara, han ser ut som en... 50-årig kärring som det jag på försäkringskassan Det var exakt mitt mål när jag satte på mig de här Jag bara, jag sätter på mig dem, men Sean han ska alltid vara så ja. rolig så, så har du inte sagt jag någonting, har inte så sa nu börjar jag bli så här, jag börjar det ta slut den här podcasten? Jag, vet, har jag, ser, vet du bara, jag har inte ens att jag har glajjor Jag vet du varför jag inte sagt någonting? Jag har bara känt så här. Du är inte såra mig jag, jag har bara känt så här, han håller på att byta linjer, han håller på att byta livsstil <laughs> Han har kanske blir skitkänslig nu, nu ska, Nej, par, nu ska jag dra ett par skämt Han kommer bara, med Sean fuck you man bara, varför? Varför? Jag var tvungen, ja. Nej, varför just den där? Varför just dem? I de? Här, du är tuff, du är Leon, Exakt. du är runda... Det här är riktiga glajjor med styrka Och så kommer i. du och ser ut som en svart taxiförare från Stureplan Jag försökte Men... se ut, jag, förstår, jag försöker se lite så här vuxen och mogen ut Och inte bara se ut, jag försöker se dig när jag pratar med dig jag tänkte det kan vara en bra idé, för jag har tappat synen helt alltså <laughs> oh, Det där är inte bra, du bara säger till din fru Är det så här, du ser ut? Vad <laughs> har vi med det <laughs> ah, <nu, skratt> ja. oh, han. Men vadå du har problem nu eller? Nej, jag har lite brytningsfel i mitt högra öga Okej, ta det lugnt farfar Min producent KJ, han har så han bara lyssna, gå, för du spelar FIFA, du har blivit sämre på FIFA, har du jag, ba, jag, ba, jag har dålig syn, han bara lyssna, gå och fixa glajer nu så att du inte har någonting att klaga på nästa gång vi spelar en match Jag bara, jag ska gå och fixa glajer vad händer? jag 6-0 jag, honom <laughs> Bror, jag ska avslöja en grej för dig och alla här, okej? Okay? Jag skulle operera mina ögon, det här är för ett halvår sedan, lite mer Jag ska lasera Hello, mina ögon, för du har haft glasögon. Ja, jag, ja jag, jag brukar ha glasögon Så jag bara fan jag är trött på glasögon Jag ska operera mina ögon, jag hittar en jättebra laserklinik här i Stockholm Jag går dit, de gör undersökningar, kollar, och så kommer jag tillbaks och så säger de här, Vi kan operera dina ögon, men du har brytningsfel så Uh, Konsekvensen kommer vara du kommer se jättebra uh, långt håll, mm. inga problem. Mm. Men nära håll kommer du behöva läsglasögon. Och hela grejen är att slippa glasögon. Mm, Vil jag det, vilken jag jävla bra. farfar är jag? <laughs> jag bara, vill, du, hey, vill du ha mitt nummer? Ge mig det, en sekund bara. <laughs> <laughs> här, ja, ja. Jag bara nej, nej, nej. Ingenting, i, inga, inga läsglasögon eller någonting. Så jag gick och, och skaffade linser. Problemet med linserna nu, du vet, jag, jag har blivit så gammal Så när jag sätter in linser, jag känner ju den här fucking ögat bara, jag, blivit, jag börjar bli så här nu, jag, jag känner ju den här ja, bara ja, ja. gå inåt så här. Ja, jag ja. för fan. Okay. Jag har inga problem med att bli gammal, jag lovar dig Men vissa grejer, man bara, fan när blev jag, liksom, när blev jag så gammal så att jag behöver läsglasögon? Ja när det hindrar dig från att göra grejer, då tänker man Okej, okay, Jag behöver inte bli äldre än så här. jag kan stanna här så att jag inte får problem du Tryck på pausknapp, låt mig vara här är perfekt. Om vi klipper till, till den här bilden. Den här killen han är ju 37-38 på den här bilden. Men om vi ska, jag brukar alltid avsluta en show med att säga så här. Om du skulle hoppa in i en tidsmaskin. Den här killen som var i Tunisien, han med knät med ledband. Han har bestämt sig för att satsa på musik. Han går till sin pappa och säger jag ska satsa på musik. Du hoppar in i en tidsmaskin och precis den perioden så träffar du Sam. Han är 20-21 år gammal och du ska ge honom två råd när det gäller musik och livet och så ska du varna honom för en grej. Vad skulle det vara? Oj oj Två råd också, inte ett råd. Två, två råd Två råd och varna honom. Alltså... Livet, musiken, pengar, karriär... Shit, jag vet inte om jag hade varnat honom för någonting faktiskt. Det är en skitsvår fråga. Allvarligt? Inte ens inte ormar? Jo, men den där är basic, självklar. Akta för ormar. Det visste jag redan 2001. Jag visste inte det. Jag tänkte vad jag skulle ge för råd. Det känns i mitt liv som att jag kom ut bra från allt det där. Jag tog år för år för år. Och, och har lärt mig under den vägen av misstag, av saker Så om jag skulle ge honom råd Till någonting som man inte skulle göra så hade jag inte i dagens läge lärt mig av det misstaget heller som var jävligt värdefullt Jag vet, det, blev djup, det var därför du satte mig så jag vet inte vad jag skulle svara på Men jag skulle Chok, varna, mig, varna dig, träffa inte den här Abdi Ismail som blåste mig, han vill jag inte Han som är skyldig 1500 Han jag ska varna mig själv att inte träffa och inte göra en business man Han som, han som, ska, han som blåste dig på ja. 1500 det var en svår fråga Men har du ingenting, ingenting såhär bara men fan Jag brukar tänka så när det gäller typ min son mm. Brukar jag tänka såhär Speciellt när jag jobbar Inte såhär varning eller sådär men jag brukar alltid tänka Kommer han bli stolt över det här när han blir äldre? Mm. Och anledningen till att jag brukar avsluta mina mm. intervjuer på det här sättet Det är en varning som jag har som jag skulle jättegärna vilja ge mig själv mm. Det är att, hörru, du är inte mer än människa du är, ingen stål, du är ingen superman, du är inte mer än människa, mm, exakt. Tror inte du är bättre än Men någon annan. Men ger man den, den varningen till någon annan som lyssnar tänker du? För att, eller ja, ger jag, jag den jag. till mig själv? Nej, nej Ja, till dig själv! För exakt. du vet ju vad du jag, har gått jag, igenom Exakt, precis. Och jag tänker, jag har alltid haft fötterna på jorden så, Förstår du vad jag menar? Under hela den här vägen, jag har alltid känt det Det är viktigt som fan, och jag har fått lära mig det av farsan så Jag fick den varningen kanske från farsan när jag var liten um, Så jag tänker det är svårt för mig att ge den varningen, för jag har alltid haft den Hela den här vägen. Men jag förstår exakt vad du menar. Min farsa han gav inte, han mig. Gav det inte den där. Han bara 'du får inte skita i mig' Men det var det, det är så roligt, det är så komiskt, för med fötterna på jorden, det var exakt det som avslutade min fotbollskarriär när jag vred, det var fötterna på jorden! Så att... Bror, mina föräldrar Jag ringde min mamma för typ en vecka sedan, hon bara 'Hallå, vem är det?' Hon bara 'Vem är det?' Ja, jag bara, vem är det? Alltså du hur ser. ska vi inte ha fötterna på jorden? Ja, för det, ja. det har ju inte varit någon runt omkring Nej. oss som har brytt sig om vad vi har gjort Nej, exakt. Alltså de som har varit oss nära, vi har alltid varit antingen deras son, deras bror Deras kusin, deras mm. släkting, vi har alltid varit liksom den, ingen har brytt oss om vad vi har gjort mm. Sam, min bror, tack så, tack, jättemycket. tack så jättemycket för att du kom hit! Och vi kommer självklart, självklart lägga länkar till musiken, länkar till, eh, till eh, Samis instagram, till facebook Så alla ni som vill lyssna på hans senaste album, vi kommer lägga länkar här Sam, all kärlek till tack dig, döttrarna! Tack så mycket för att du fick komma med min ja, bror! Pff, bror, du är alltid välkommen! Som vanligt men kärlek och respekt, tack till Sami! Jalla bye, vi syns nästa vecka, ciao!